Sådär, då ska jag lösa den här ekvationen. Och det jag börjar med att fundera på det är hur ska jag gå till väga här. Och då ser jag vänstersidan. Jag ser logaritmen av x upphöjt till två niondelar. Och då kan jag använda den här logaritmlagen som säger att logaritmen av ett tal, vi kan kalla det för a upphöjt till p, är detsamma som p multiplicerat med logaritmen av a. Så istället för att skriva logaritmen av x upphöjt till två niondelar så skriver jag två niondelar först. Gånger logaritmen av x lika med och så skriver jag logaritmen av tio delat med tre. Sådär. Okej, okay. och nu så funderar jag på logaritmen av 1. Vad är det? Förlåt, logaritmen av tio. Logaritmen av 10. När jag tar logaritmen av 10 så söker jag den exponenten till basen 10 som ger talet jag har tagit logaritmen på, alltså talet 10. Och logaritmen på 10 det måste vara 1. Så jag byter ut det här logaritmen 10 mot en 1 så får jag då två niondelar. Logaritmen av x är lika med 1 delat med 3. Och helt plötsligt så ser ju det här mycket ljusare ut. Jag kan då multiplicera med 9 på båda sidor. Så kommer 9 här att försvinna. Och jag får 2 logaritmen av x är lika med en tredjedel gånger 9. Och 9 delat med 3, det blir 3 Så där. Så här då så får jag två logaritmen x är lika med 3. Då kan jag dividera båda sidorna med 2 här. Så får jag att logaritmen av x är lika med 3 halva. Och det betyder ju då att talet x måste då vara 10 upphöjt till det här talet. Eftersom det här är ju exponenten till basen 10 som ger talet x. Så x. Måste vara lika med 10 upphöjt till 3 halva. Sådär. Och eftersom jag inte har någon minräknare och ska svara exakt så skriver jag x är lika med 10 upphöjt till 3 halva. Eller om jag så vill 10 upphöjt till 1,5. Och sen går jag vidare till nästa uppgift.